Budapesten, az a 38. Som läser det som har snappat en liten bild med sin mobiltelefonkamera och skickat in till redaktionen. No. Där på den här bilden figurerar då i en känd hamburgarrestaurangs kassa i Härtånäs. En man iklädd uniform. Men, och det är ju kanske inte ovanligt, men han har ett stormgevär på ryggen, alltså ett vapen på ryggen, laddat med kassett och allting. Och så har det stått ännu en pistol vid sidan om. Och det är nog inte så att, okej, man förstår att man är hungrig när man krigar, men lite omtanke borde man ju ha. Eller så är det där att man tycker att det är hemskt farligt att fara in på sån snäggare. Och det här var ändå ganska sådär mitt på dagen, verkar det som. Ja, det var inte, vet du, jag kan nog vara på sin snäggare. För det. Han kommer att få mycket bajs. Jag hoppas jag inte får det nu när jag berättar det här. Min pappa och mamma har en gång, jag har berättat den här storyn någon gång 1000 år sedan. Mamma och pappa ringde och hojade. De ringde från brigaden. Ja, så vi gör det här snyggt nu. Jag säger inte att det här är sant. I princip. När vi var där så jag fick reda på rutten vart man skulle fara. Och alla skulle bli inbjudna. Så hon frågade, varför sitter den här killen ut? Bornai Tibor. Engem pedig lenged. A KFT zenekarból vagyunk. Ez pedig itt a Rádió Café. Pási olaj.
Robin. Vi pratade just om den här killen som gick in med sitt stormivär på en snabbmatch. På ett sätt så satt jag just och funderade hur i helsikan han kan man göra något sådär gjort. Men sen... Festival. Så knacka på lite där uppe i järnbarken och sa att hej, vet du vad? Det finns faktiskt en förklaring till det här. Och det var det att jag var nämligen själv. Du var Harman. Och den stora äran på att ha en veckas start. Förra veckan där jag hoppade på... Betalstatlig semester med kost och logi, ja. Jag åkte upp till artilleribrigaden, natursköna Niniby och det här. Var det där och kriga en vecka? Och även om det är alltså 10 år sedan jag själv har gått till armén så på något sätt det här med att ha det där vapnet med sig hela tiden, det ska vaktas och det ska vara här och där och där. Så jag kan lite förstå att han kanske, han kände att det var en så naturlig del av sig själv. Att det där vapnet får komma med in i också. Az ország különböző pontjairól érkezett diákok lesznek, akik ha én nem lennék roma, ha én roma lennék. Med tanke på skolskjutningen och grejer, men man känner sig aldrig så manlig som när man har ett vapen. Jag förstår nog, vet du, att alla mina idoler är Rambo och Schwarzenegger ja, och Steven Seagal som då inte använder vapen, han är en flöjt. Men är det någon annan som funkar upp det? Ja, och därför jag också tycker om soft airguns och grejer. Men jo, vapen, det är tufft, jag förstår att han är med. Men det är inte bara vapen som gör mannen manlig. I en vecka bodde vi lite i skogen och vi bodde lite på kasernen och på något sätt alltså... Zenekar, teljes autentika, nagyon-nagyon táncos, igazi cigányzenét fognak játszani, és hát őket azért nagyon ritkán lehet Budapesten látni. Szerintem utoljára 2 éve játszottak az Athesam Fesztiválon ugyancsak. Majd 11 órától lehetőséget adunk az Athesam tehetségeknek a bemutatkozásra, hiszen sokan jelentkeztek, és az itt kiválasztott legjobbak fognak fellépni. Majd este 11:30-kor Besodrom koncert lesz, hát a Besodromot se kell nagyon bemutatni senkinek, és 1 órától DJ Viki játszik egészen hajnalig, úgyhogy ma igen szertágazó program lesz. A lényeg, hogy gyertek a Gödörbe minél hamarabb, és hajnalig bízatok együtt velünk. Tehát az Athesam Fesztivál 3. napja, mindenképpen gyertek és szórakozzunk együtt. Estkultúra. Légy ott te is! Now all right, polemic and ringding. Come sing! Prvé, čo prekvapí vás, prívá slovou. No a to druhé, ako to asi hovoria rečou. Respect man, how are you? Where you from? You like this country? Feel Iron Man. Yes, you're right. Obežne odpoveď slúži ako návnada. Ak sa chytíš, to najlepšie ešte len prichádza. No super. You want some ganja? You want a girl? I no problem in Jamaica, no? But we feel hairy, you know? Yes, yeah, you're yeah. Right. Poradím vám o